Det som inspirerar mig mest i mitt konstnärskap är väl en blandning av flera saker. Dels kan det ju vara givetvis andra konstnärer som jobbar inom samma ämne eller tema som jag själv, alltså muralmålare eller så. Men jag kan även se tillbaka på mer traditionella konstnärer och hitta inspiration där. Jag heter Henric Thåg, född och uppvuxen i Karlstad. Och jag använder sprayburken primärt. Konstverket som jag skapar nu baserat lite på mitt första möte med väggen då, när jag hälsade på här i området. Så ville jag vibba av lite grann och det första jag stötte på var lekande barn. Så att det är lite en, kan man säga, hommage till barndomen eller lekfullheten. När jag tänkte på verket som jag skulle göra så dels vill jag ha lokala förankringar i motivet, men jag vill också involvera de som bor i området på något vis. Så då har jag valt att samla ihop namn från barnen i området som jag sen tänker placera på borgen då, som jag målar. Jag tänker på hur långt jag har kommit här i Karlstad bara på de senaste 10 åren. Hur det inte för allt så länge sedan vi kämpar väldigt hårt med att bara få lagliga alternativ att måla på, till att det kommer en sån här möjlighet att få pynta Karlstad som jag kommer ifrån. Mm.